Är ni redo, Göteborg? Ögonblicket ni alla har väntat på. E-handens svar på Samir och Viktor. Mats och Axel! Hej Göteborg! Välkomna till Mats och Axel Show. Det är jag som är Mats. Det är jag som är Axel. Och hoppas ni har spänt fast er, för de närmsta 20 minuterna så kommer vi ta med er på en resa som ni aldrig tidigare varit med om på DCongress. Och det kommer inte bara bli Mats och Axel, det kommer bli två härliga gäster och det kommer bli musik. Och musiken står ingen mindre än Anders Olsson för. En applåd! Perfekt, men då tycker jag vi kickar igång genom att snabbt börja med en sak som vi kallar Fråga publiken. När ni kom in idag så såg ni att det fanns små lappar på stolarna. Om ni tar de lapparna och håller upp dem så ska vi se om de fungerar. Vi tar en enkel fråga att börja med lite. Ganska kontroversiell, men inte så kontroversiell. Om ni håller upp den färgen på svaret ni skulle vilja svara, så ser vi vad som händer. Ja, det var mer olika än man trodde ändå. Ja, men det är en fråga som delar publiken helt klart. Men bra, vi vet att lapparna fungerar. Då är det dags att kicka igång och välkomna våra fantastiska gäster! Hon är känd från Kix, Polarna Pyret och Avensia. Han är känd från Bring, Klarna och Aditro. Välkomna upp på scen, Jenny Westerlund och Johan Holgersson. Ja! Härligt! Perfekt. Kul att ni är här. Superhärligt. Jättekul. Ja, det var så mycket socialt vi hann med. Vi har mycket program. Så att vi drar igång. Vi ska prata om kundresan. Och vad är då kundresan, tänker ni? Jo, kundresan är allt det som händer från ett köp till en leverans. Och här finns ju massor av olika företag som vill tjäna pengar på oss som handlar och som skickar massa erbjudanden till oss. Och blankolån, det var en debatt för ett tag sedan om att man fick ut erbjudanden med mejl om blankolån. Och det känns som inte bra i magen. Det känns inte kopplat till ett köp. Men det finns andra erbjudanden som kommer från transportörer. Det är hemleverans och ombud och det andra saker. Och det känns inte mer okej. Varför är det så? Ja, varför känner vi så här? Vad tror du, Jenny? Men krediter har väl liksom en historik för att kanske inte kännas helt bra i magkänslan, maggropen, att det är lite kontroversiellt. Det är ju lättare att erbjuda någonting som är relevant och kopplat till det köp du faktiskt har gjort. Och det kanske inte just kredittjänsten var som i det här exemplet som du nämnde. Vad tänker du, Johan? Nej, men jag håller med om det. Det måste finnas en relevans i hela den här liksom, köpresan man går igenom. Det går liksom inte att mot slutet komma med någonting som inte är direkt kopplat till den initiala ansatsen. Och det är ju ett akademiskt uttryck. Men det jag menar, liksom, det måste finnas en smoothness rakt i hela den här kedjan. Och det finns inget kopplat till själva liksom, produkterna, att ett blankolån som sådan skulle vara en dålig produkt. Därför vill vi inte veta av det. Nej, jag har inga större liksom, problem med blankolån. Alla är väl vuxna människor kan ta egna beslut. Men jag tycker att när köpresan ska förlängas så måste den förlängas med saker som är helt relevant till det man faktiskt har köpt. Och framförallt det man förväntar sig. Det kan inte bli som en T-korsning mot slutet av köpresan så plötsligt så, ska du inte käka vinterdäck när du ändå håller på? Jag tror inte att det är helt okej. Om du har köpt ett par jeans, då är det högst relevant. Ja, verkligen. Bra, men det här verkar inte vara helt enkelt. Den stora frågan kanske egentligen är, vem är det som äger kunden? Jo, om man kollar på ett köp i fysisk butik, då är det ju väldigt enkelt. Du går in i en butik, du plockar på den vara som du gillar, du går till kassan, du betalar för den och så får du handen direkt. Och då är det bara egentligen en grej mellan dig och butiken. Och varför är inte det här lika självklart online? Vad tänker du, Jenny? Men alltså det är ju det som vi har pratat om liksom. Men relevansen, är det relevant för kunden så är det det liksom. Det är, jag vet inte vad du säger, Johan, men vi har ju pratat en del om det här innan. Jag tycker hela uttrycket är helt märkligt. Att äga en kund, det är en typisk sån B i B2C-diskussion. Alla, vi har väl suttit i sådana här möten, så här, hur ska vi äga kunden och hur ska vi skapa riktigt risiga lock-in för att vi ska tjäna pengar på det. Jag tror inte att det finns en enda konsument idag som vill bli ägd i den där kedjan. Man vill bli
utsatt för riktigt bra tjänster så kan vi bygga på den känslan man har hela, hela resan. Så att, Känner ni att det har ökat en utveckling där och att e-handlare är mer på att man inte kan låsa in kunden på det sättet? Vad säger ni? Jag tror jag lämnar den till Johan. Det här är lite hans. Det här med lock-in-effekter. Exakt, du får den. Nej, men jag tror man ska akta sig för att hålla på med det där. Jag tror inte att lock-in är... Det där håller man på med på Kumla och sådär. Det är gärna kopplat till att man har liksom gjort någonting felaktigt. Att bygga relevans och bygga på den här igen förlängningen av den sköna resan, det är det man måste jobba mot. Sen vem det är som erbjuder, det kan man hitta olika modeller för, men viktig grej. Det finns ju väldigt många fler aktörer också online på det sättet, än kanske inte som Mats har i fysisk butik. Man går in och så handlar du och får varan, liksom. Det behövs ingen transport där, det finns massa andra liksom delar. Är det så att online-delen blir splittrad för det finns så pass många olika delar, funktioner i kedjan som gör att det blir spretigt, att man liksom mycket information och kommunikation från alla möjliga håll? Jo, men sen är det ju också många, alltså bara den här transportörssidan, det är också jättemånga aktörer bara där. Kunden har ju jättemånga relationer till olika transportörer. Men egentligen så har ju kunden en relation med den e-handlaren som den handlar ifrån. Det är ju egentligen där relationen som man pratar lojalitet och så. Det är kanske inte egentligen kopplat till transportören. Däremot så ser vi ju trenderna nu från UK och även i Norden och här också i Sverige. Att nu är det ju mer så att kunden väljer utifrån vilken transportör kan leverera till just mitt postnummerområde. Nu pratar jag inte liksom om så här City i Stockholm eller Göteborg som har typ alla transportörer levererar ju dit. Så är det ju inte om du kommer lite längre ut i landet. Då kanske du har liksom någon favorittransportör. De här levererar till mitt område. Men då ser jag vilken av de här e-handlarna som säljer samma produkt kan leverera till just mitt område. Och så blir det där. Så då väljer jag liksom att vända på det lite grann. Och det tror jag vi kommer bli varse om ännu mer. Det här har bara börjat. Ja. Ja, men superspännande. Och det finns ju såklart en mängd olika behov som uppstår i samband med ett e-handelsköp. Och där e-handeln själv dels kanske inte vill eller kanske inte kan uppfylla alla de här behoven. Till exempel, det är inte så många e-handlare som själv tar ansvar för att leverera ut paketen. Men vi vet ju idag att transportörer liksom kränger eller liksom erbjuder till exempel leveransfönster då som handlar online. Och vad tänker egentligen e-handlarna kring att någon kanske då kapitaliserar på deras kund senare i kedjan? Jenny, du har jobbat med massa e-handlare. Hur tänker man från e-handlarsidan det här med att någon kommer in i senare resan och kan tjäna pengar liksom? Men det är återigen relevans. Är det relevant för kunden och även tajmingen såklart? Det handlar ju om att du är rätt tajmingmässigt med att erbjuda din tjänst. Om det nu är uppbärning av din soffa som du kanske tänkte först att du skulle klara själv. Och vi är hemma båda två. Och sen ändras de här förutsättningarna under transportens gång och när det närmar sig leveransen. Då är det ju relevant och det är tajmingen. Så då är väl erbjudandet schysst liksom. Och att det blir rätt för kunden. Vad tänker du, Johan? Jag tycker att det handlar om tillit i affärsrelationen också. Du vill inte ha en leverantör eller en partner som är som en sån James Bond-skurk som gnuggar händerna. Så, nu kommer jag hitta en ny kreativ revenue stream, för det pratar vi om hela tiden. Innovativ revenue stream. Men man måste vara överens om det där. Mm. Det är helt okej att sälja upp om det finns kanske någon affärsmässig koppling eller för den delen ett ökat värde för slutkonsumenten. Men tycker du till exempel att e-handeln borde ha en del av kakan på en sån del? Nu är jag transportör själv, så absolut inte. Men det, så måste det vara. Vad tycker du? Det kan du inte på det. Ska jag svara på den istället? Ja. Nej, men jag tänker det finns ändå någon, det börjar en kundresa att någon då kan komma in senare och tjäna pengar på. Liksom, eller är det bara liksom en win-win för alla? Liksom, tycker du? Ja, men alltså det där är ju också, det är ju så att fortfarande e-handlaren är ju den som har avtalet och relationen med transportören eller betalleverantören eller vem det nu än må vara liksom. Det är ju inte slutkunden som har det. Så att det där är ju en uppgörelse däremellan. Och det kanske också skillnad på vad som är liksom reklam eller vad som är erbjudanden här liksom. Vi pratade om tidigare som känns rätt i magen. Det kanske är så att det är någon kopplat till relevans liksom här också. Kopplat till relevans, ja. Är det kopplat till tid också. Jag tänker att hela e-handeln, anledningen eller en av drivarna till att man håller på med det där är ju att spara tid. Och kan en transportör hjälpa till att man kan styra mer av sin privata tid och göra roligare saker än att sitta och vänta på ett paket, så klart man ska göra det. Finns det också en fråga kopplat till hur lätt det är att integrera den typen av tjänster? Klart att om e-handeln själv skulle fronta olika typer av transporttjänster eller leveransfönster i någon app eller i kassan, då måste man ju själv ta hand om det. Om du transportören sköter det, så du bara trycker ett sms och så löser de det som bilateralt med kunden. Är inte det också enklare för e-handlaren? Jo,
absolut. Ja. Och det, jag tänker hela liksom, transportbranschen är fortfarande uppbyggd i, som kalla kriget. Det finns ganska dåliga samarbeten och det är tävling och allting. Men, men skulle e-handlaren själv branda sina leveransalternativ som ikväll, imorgon, till skåp och så vidare, så tror jag att det ska bli enklare att förhålla sig till. Mm. Ja, men bra. Jag tror att det är dags att fråga publiken igen. Och vi ska komma till det vi pratar om. Vi tänker att ni får två stycken sms-erbjudanden. Du måste då välja ett av dem. Det ena kommer från e-handlaren och andra kommer från transportören. Kan se ut så här. Tack för ditt köp på NK. Glömde något. Kommentera din order om 30 minuter får du 20% på varan. Och här har vi då det paket från NK. Finns på ICA Sabbatsberg. Vill du boka hemleverans med Bringsen 45 kronor? Klicka på länken. Vilket erbjudande skulle ni helst vilja ha? Håll upp den lappen. Ni måste välja ett. Måste välja ett. Det är återigen lite splittrat, ja. Men det är ändå ganska många som vill ha erbjudet från transportören då, den här liksom, som vi pratade om alldeles nyss. Mm. Och där någonstans, vi tänker oss att det är ju ganska okontroversiellt att e-handlaren gör reklam på sin kund. Men kanske inte lika enkelt att transportören gör det. Nej. Men ändå intressant. Om ni tycker att det här var spännande och kanske lite klurigt, då ska vi faktiskt dra det här ett steg till. Exakt. Snygg jingle där. Då är det så att majoriteten av alla paket som levereras idag, de kommer ju till ombud. Så den här bilden känner vi igen tydligt. Det är ju... Men det vi inte tänker på är att vi har ju lärt oss, vad är ett ombud? Jo, men det är där man hämtar paket. Men när då Coop i det här fallet är ombud för PostNord, det innebär då att då är du egentligen hos transportören när du hämtar ut ett paket. Men det tänker du inte på. För att någonstans, vi ser ju... Ja, där. En PostNord-logga, lite dolt, skymta förbi. Det tänker man inte så mycket på. Däremot så är det ju en mängd av spel, snus, halstabletter, läsk, och läsk, allt möjligt. Så egentligen så är det ju så här att ombudet gör ju reklam, ger dig riktad reklam egentligen för spel och tobak när du hämtar ut ett paket. Tycker vi att det är okej? Okay? Och ta reda på svaret så ska vi klart fråga publiken om det. Så frågan är ju ganska enkel då. Är det okej att få erbjuda någon spel och tobak när du hämtar paket på ombudet? Ja, det här är ju intressant då. Det tycker folk, det är ju majoriteten tycker det är helt okej. Ja. Ja, det här är ju en liten paradox då, om vi kommer tillbaka till det vi pratade om alldeles i början. Ja, men ja. Jag undrar om det här är liksom en vanlig sak då. Mm. För att det intressanta här, det är ju att onlineköpet, det blir ju fysiskt när vi kommer till ombudet. Och på något sätt verkar det som att det är helt andra regler som gäller i den fysiska världen. Vi pratade tidigare om att få liksom ett mejl med erbjudande om blankolån. Det tycker vi inte känns okej, liksom, för att, av olika skäl. Men vi har inga problem, de flesta av oss har inga problem med att få liksom spel och tobak nedtryckt i halsen när vi hämtar ut paket. Det har ingenting med mitt paket att göra, överhuvudtaget. Jag vet inte, hämta ut paket, vill du ha vita prins också? Eller en trisslott? Ja. Det är som, jag tror inte vi har tänkt på de här frågorna, men någonstans så känns det som att det här inte riktigt hänger ihop. Vi måste snacka med Johan igenom det här. Yes. Mm-hmm. Fast vi är ju så himla vana att bli matade med det här. Det är ju så här det har sett ut i så många år. I jämförelse så är ju e-handeln mycket nyare än vad det här är. Det är ett annat beteende. Sen är det så här, om jag skulle gå in här, jag skulle inte ens se hälften av alla de här grejerna. Jag skulle kanske se en bråkdel. Så att det är inte så att jag upplever inte att jag matas av allt det här när jag går in. Jag vet inte hur ni andra känner, men det är ju, man är så van så att det bara filtreras bort. Det är en helt annan sak om någon skickar ett sms i min telefon eller pockar på. Då är det ju mer ett riktat, då är det till mig personligt. Det blir en helt annan, det kräver min tid, det kräver kanske någon action från mig, eller det är ju något, det tycker jag är ett annat kapitel liksom. Det här är så här, ja. Men då är det intressant, då måste jag fråga, för du menar alltså då att digitalt så är det liksom mycket mer liksom privat, men liksom fysiskt, då kan du bara bli överkörd med vad som helst, då reflekterar man inte över det. Ja, men innan jag kommer hit så är jag ju överkörd digitalt. Jag har ju fått, ja, jag vet inte, x antal sms från transportören, från e-handlaren och från vart mitt paket befinner sig och det är snart där, det är snart packat och så vidare. Så jag har ju redan blivit bombarderad digitalt innan jag har kommit hit. Och sen kommer det från utlämningsstället, kom och hämta, skynda för att vi har fullt, det är trångt som plats och allt där. Så jag vet inte, du har ju redan fått både och egentligen i den här resan. Ja, du är redan avtrubbad när du Jag ser inget mer längre redan.
Jag får en annan sån här relation till den här bilden. Jag hade ju det dåliga omdömet att springa ett sånt här Tough Viking-lopp eller några stycken back in the days. Det sista hindret, det är en sån här, det hänger massa elstötande trådar och så är det höbalar och så står någon jäkel och sprayar vatten på en. Det är samma, och när jag springer igenom där så kör jag alltid den här happy place, jag vill liksom inte igenom där. Jag tänker likadant när jag går in här. Mm. För det är bara massa grejer som kommer emot den. Och det enda man gör är att titta ner i golvet, får paketet och går tillbaka. Så den merförsäljningsönskningen som man har här tror jag försvinner helt. Just för att man är så pass översköljd av alla budskap. Om du inte har en väldigt bra säljare där. Ska du inte ha en trisslott idag, Johan? Mm. Ja, men då kan det ju vara så att man trillar dit. För att då är det någon som liksom jobbar med en aktivt, en människa som pratar med dig. Det som händer då är att jag får ta mitt paket och ställa min andra kant. Nej, men då har de tappat grejen med det fysiska mötet. Ja, det kanske är mitt. Men liksom, du som kom från transportsidan, Johan, vad finns det för de regler och tankar med får ombudet göra? Vad får man göra och vad får man inte göra? Nej, men inte direkt, inte opåkallat direkt digitalt till mottagaren. Om det inte finns en överenskommelse kring det där. Men där vill man inte ge sig in. Man vill ha en så ren igen köpresa som möjligt. Och skiljelinjen är där, det digitala kontra det fysiska. Ja. Men det är klart, om någon står och trycker upp en stocksnus i ansiktet på när den kommer in, då är det en sak. Exakt. Mm. För om man inte snusar så är det inte relevant. Exakt. Ja. Ja, men vore det inte bättre här liksom att kanske få andra typer av erbjudanden då? Vilka erbjudanden skulle man vilja ha när man kommer till ombud då? Det allra bästa hade varit att man står i köer hur länge som helst och så märker att paketet är precis så där stort. Man råkar köpa en fotölj istället för vad man nu klickar hem där på fredagnatten. Om man kan få hjälp med någon form av så här bärhandtag för 20 spänn som man skjuter in med en QR-kod. Alltså det som förlänger det man har en förväntan på i det här. Så att jag vill inte ha en massa trisslottsidéer utan jag vill snarare så här, hur får jag hem det här paketet lättast? Kan ni hjälpa mig med det? Så vill du ha någonting som är kopplat till ditt köp? Direkt kopplat till köp. Ja. Men det innebär ju att då måste du ge upp en viss information. Liksom. Det blir någonstans som måste liksom delas den informationen med ombudet. Vad är det som du ska hämta ut i ditt paket egentligen för att du ska kunna få något som är relevant? Och går man inte in på någon form, är inte det som är jobbigt att de blir någon privacy-fråga i det hela? Nej, men jag tycker den datan som är relevant i mått och vikt och volym, och det är där man kan bygga add-on-tjänster som faktiskt är relevant. Ja, men vi säger att det här är en stor liksom, frypan som du har köpt på Coop. Varför kan inte Coop liksom få reda på att du har köpt den här frypan och säga, fan Johan, ska du inte ha liksom 2 kilo högre också. Ja, det är läskigt. Men det känns AI, men det kommer snart. Det kommer snart. Ja. Du tror på det? Ja. Ja, men om man gör det snyggt, då blir det ju inte läskigt. Det är ju det som är skillnaden. Så att jag tror absolut att det kommer mer och mer av det. Det kommer vi se mer av. Ja, vi kan fortsätta länge tag till. Men jag tror det behöver dags att summera lite. Ja, tiden går fort när man har roligt. Också även idag. Och vi ska strax rusa vidare, men innan vi ger oss ut på mässgolvet och försöker liksom sno massa godis och undvika ögonkontakt med alla leverantörer, så tänkte vi lämna er med några avslutande tankar. Ja, men det vi, Mats och jag spanar lite om det här, att vi visar liksom att det känns inte liksom rätt i magen det här med blanko-låns-mailen. Det är inte kopplat till ditt köp. Men däremot hade vi då, eller 98% av er inne hade inget problem då att få erbjudanden om trisslotter av ett spelbolag. Också egentligen frikopplat till köp. Vilket kanske då betyder att vi tänker och agerar väldigt annorlunda beroende på om vi är i digitala kanalen eller i en fysisk butik. Mm. Ja, men absolut. Sen är också den här frågan med vem äger kunden och som vi kanske kom fram till att det är en lite eller borde vara lite av en icke-fråga. För att varför är det så viktigt att hålla hårt i sin kund? Varför måste man ha ensamrätt på kunden? Vore det inte bra om vi alla fick som relevant erbjudande som är avpassade till det köp vi gör? Som ett exempel, när vi åkte hit igår så tog vi tåget från Stockholm Central och då passerade vi Espresso House som ligger på Centralen. Och då gick jag in och köpte en flat white som är ett finare ord för en latte med extra shot i. Och, för det gillar jag. Och då kan man säga så här, att, vad hände där? Jo, där har Espresso House har ju kapitaliserat på mig som SJ-kund. Mm. För det är ju som att Espresso House har inte ens legat där på Centralen om det inte hade varit så att SJ inte hade kört tåg ifrån Centralen. Men SJ verkar inte bry sig om det här. I alla fall säger de ingenting. Och det är till och med så att SJ säljer ju själva kaffe på tåget. Så det är klart att det här ett Espresso House köpt gjorde att jag inte köpt något kaffe på tåget. Men SJ vet att deras produkt, det vill säga tågresan, den blir bättre om den avnjuts tillsammans med Espresso House-produkten, det vill säga flat white. Varför kan inte samma sak fungera också i e-handel? Mm, det är spännande tankar. Men jag tänker några avslutande tankar från er också. Jenny, vill du börja?
Ja, men varför säljer inte SJ Espresso House-kaffet då? Ja, det är en bra fråga. Slipper du stressa och stå där i kö? Nej, men ja, alltså, vi har inte pratat så mycket om data idag. Det kan jag väl tycka att det kanske vi skulle ha gjort. Mm. Det handlar ju mycket om data och också som vi som privatpersoner och individer, men även som företagen, och att vi är rädda om den. Så att vi är rädda om varandra och oss själva. Så att äg din data och var relevant när ni kommunicerar, alla e-handlare där ute och aktörer. Ja, och min, om jag får säga två grejer, i det ni är inne på. Att ingen konsument eller kund vill bli ägd. Man vill bli exposad för grejer som är bra, som bygger en hyperrelevant kundresa. Mm. Grymt. Stort tack till Jen och Johan. Tack, Anders Olsson. Tack till DCongress. Vi är Mats och Axel. Fint. Härligt.